Jag håller på att göra lite fint här i verkstaden. Som ni kanske ser. Eller, det beror sig på om man tycker att det är fint. Men det är lite krokar. Så jag kan hänga upp beten som snälla människor har skickat till mig. Och sen har jag satt upp några av mina masters. Jag kan ta ner kameran så får ni se. Det där är faktiskt den allra första mastern som jag gjorde. Sen har vi Viggen. Den första versionen av Viggen. Det har nog blivit 3 versioner efter den där. Men den första är bäst. Sen har vi Arapaiman. Det här är nog... Jag vet inte vilken version det här är. Den första såg inte ut sådär. Söderströmmingen. Väldigt bullig. Och sen har vi Radshadden. Sen har vi en gädda här också. Här är tanken att jag ska hänga fina beten som jag får. De där har jag fått för länge sedan. Jag vet inte vem jag har fått dem av. Om du tittar på det här och känner igen dina beten så får du jättegärna höra av dig till mig. Här har vi en artikel som jag skrev för Fiskejournalen. Den har jag där så jag kan titta på när jag får lite dåligt självförtroende. Jag ska ju fixa lite till. Det är inte klart. Men det är en början i alla fall. Och det är kul att kunna hänga upp beterna som man får från folk. Jag tror att jag ska göra ett gummibete i det här avsnittet. Jag blev lite sugen på att göra ett gummibete. Så det får nog bli det faktiskt. Jag måste bara hitta en lämplig träbit. Så kan vi köra igång sen. Jag har jobbat mest på padden. Den lilla tid som jag har varit ute i verkstaden så har jag filat på den. Så här ser det ut. Så nu ska jag försöka forma till huvudet. Och resten av kroppen. Jag vet inte om jag sa det, men tanken med det här betet är att det ska vara väldigt lätt att gjuta. Sen så blev jag lite inspirerad av den där första mastern som jag gjorde, som inte är så mycket böj här på huvudet. Så det kommer inte den här heller ha.
Den kommer vara så här rak. Och förhoppningsvis lätt att hälla. Men innan jag fortsätter med den här så måste jag bara visa en sak. Jag har fått ett paket. Det är så snälla människor som skickar grejer till mig. Och det här är från en herre som heter Jonas. Och det är massor med grejer här i. Och jag bara kände att det här måste jag bara visa. Jag har bland annat fått handgjorda superfina ögon. Lite olika storlekar. Och det är jag väldigt glad för jag gör ju inga ögon själv. Inte ännu i alla fall. Så de här kommer garanterat hamna på kommande beten som jag gör. Den här har jag inte öppnat ännu, men den låg också i paketet. Men jag tror jag vet vad det är för någonting. Ja, vad ska man säga? Jag skickade ju en stjärt. Kolla på den. Det är en framdel till den här stjärten som jag gjorde i ett annat avsnitt. Superfin kan man säga. Det låg 2 tröjor i paketet också. Jävligt fet. Kommer man bli lite snygg i sommar sen. Tack Jonas. Jag är lite mållös. Att någon skickar så fina grejer, det hade jag inte räknat med. Nu återgår vi till den här. Så ska vi se vart vi landar någonstans. Jag kapade av paddeln lite. Bara lite. Det är lite jobb kvar på huvudet också. Men jag tänkte faktiskt göra några fenor. Och det kommer inte bli fenor på sidorna. Den här gången. Det kommer istället bli 2 fenor här bak. Så jag har sågat ut en liten bit. Som jag ska använda. Kan nog bli bra det här. Tror jag.
Jag funderar på om jag ska karva ur och trycka i dem. Eller om jag ska limma direkt på. Jag brukar ju limma direkt på. Sladdjävel. Jag håller på att mecka lite med formen. Kan jag visa hur mastern blev till slut. Det blev ett antal lager sprayspackel och sen slipa. Och mer sprayspackel och så slipa lite till. Och, ja, ni vet. Så nu är det dags för silikonform. Jag har gjort en liten annan variant den här gången. Sitter liksom, mastern sitter fast på 2 plattor kan man säga. Och det är för att det ska bli lite mer silikon här fram vid huvudet. Ibland så blir det lite tunt där. Så jag tänkte jag skulle prova det. Och se hur det blir. Ska vi se hur mycket silikon det går åt då. 24 gånger 6 gånger 5. Får ta fram miniräknaren för jag är född i farstun.
Typ 7,5 deciliter. Typ. Vi kör HP silikon. Fint ska det vara. Så jag ska bara blanda till det här. Hela flaskan gick åt. Jag blandade för lite först så jag fick fylla på. Men nu är den slut. Man ser här. Det är det här som är det tråkiga. Det är när det liksom kommer lite silikon på ryggen. Ska vi se om vi kan få ut mastern också. Och lättare sagt än gjort. Det är de här fenorna där som ställer till det. Det ser jävligt lovande ut. Måste jag säga. Kan vara den snyggaste formen jag har gjort. Själva formen alltså. Sen är betet inuti, det är en annan sak. Men vi kör mediumplast. Det är inte så mycket kvar men det räcker i alla fall till simtestet. Nu har jag hällt i en liten slaskelig slask. Så formen får bli varm och god. Jag kommer börja med att köra en av gamla slattar. Hälla i lite plastisol. Svårt att veta hur mycket det går åt när man gjuter för första gången. Let's rock! Vi kör en av den här slatten också. Kan vara på gränsen men man kan inte hålla sig som vanligt. Ska vi se hur den ser ut då. Fenorna har fyllt ut ordentligt. Den sjönk inte ihop så jättemycket. Så den är jävligt lätt att hälla faktiskt. Men simtestet återstår ju.
Då ska vi se då. Jag håller på att rigga en med skruvskalle. 15 gram. Sen har jag en med lite mer motoroil. Som jag bara riggat med shallow skruv. Men jag kommer nog börja med lite jerkbait här i viken. Där jag paddlar ut. Måste ju passa på. För jag har ett jerkbait som jag inte har testat. Det var en jävel som högg här precis vid kajaken. Skita på mig. Så backa. Sitter den på i alla fall. De är väldigt arga så här års. Ska bara trassla ut han. Riktig tjockis. Kul! Första på det betet. Så nu är det godkänt. Snipjävel. Ett och två och tre indian. Sådär ja. Jag tänkte jag skulle försöka avsluta det avsnittet. Det har nog gått 3 veckor. Nej, det har det inte. Nu är jag där igen och inte vet hur lång tid det har gått. Jag är helt hopplös. Det har i alla fall gått ett tag sedan jag blev klar med det här betet som jag har gjort i det här avsnittet. Och det har gått ett tag sedan jag var ute och fiskade med det. Och lyckades lura en liten snipa. Så det var jätteroligt. Och nu ska jag försöka avsluta det här. Anledningen till att det har tagit så lång tid är för att här sitter jag i köket. Kanske ni tänker. Det är faktiskt ett kök. Eller nu är det min verkstad. Jag har ett helt hus. Där jag kan bygga beten. Det är helt galet. Men det har jag. Jag tänkte jag skulle visa det i nästa avsnitt hur det har blivit. Jag är inte riktigt färdig men de senaste veckorna så har jag hållit på och flyttat alla grejer från den förra verkstaden till det här stället istället. Så det har tagit lite tid och det har varit lite mäckigt kan man säga. Men så är det ju. Nu måste jag sätta i sladden. Så. Jag tänkte så här. Att jag har faktiskt gjort några kopior på mastern till det här betet. Det är 4 stycken. För det var så mycket plast som jag hade kvar. Och de kommer jag lägga upp i webbshoppen. Precis nu. Så får man jättegärna köpa en. Och gjuta sina egna. Jag har inget namn på det här betet ännu heller. Så att jag vet inte vad jag ska döpa dem till i webbshoppen. Men det löser sig. Men kopiorna blev skitbra. De är precis lika fina som originalmastern. De är väldigt lätta att hälla. Eftersom det är så brett. Så det är ett bra nybörjarbete. Kan vara lite trixigt att få ur dem ur formen. Men jag har ändå gjort 4 stycken kopior och fått ur allihopa utan att de har gått sönder. Så det funkar. Så gå in på southstream.se. Jag har faktiskt kommit i ordning så pass mycket att jag kan gjuta och måla några stycken. Det blir inte så många, kanske 10 stycken som jag får ihop. Men de kommer också hamna i webbshoppen.
Så vill man inte köpa en master så kan man alltid köpa några beten och testa. För nu är det ju vår, även om det har snöat lite så är det ju vår. Skitsamma. Nästa avsnitt blir det första avsnittet i den här verkstaden. Och som jag sa så tänkte jag att jag skulle visa er runt lite och se hur jag har det så här långt. Men som vanligt, stort tack för att ni har tittat. Och skitfiske på er om ni ska ut. Här.